Nydalasjön, 11 oktober 2009. Fast jag vet inte om det är något ljud på när man filmar. Är det det, Kiko? Jo, det är det. Bra. De tre idioterna gör sig redo. Fredrik ser lite passiv ut. Men nu... ja. Johanna och Kiko har fortfarande väldigt mycket kläder på sig för att bada. Är det Kiko eller är det en stolpe? Johanna vill här avyttra ägodelar. Hon är rädd att detta dopp kommer vara hennes sista stund i livet. Jag förstår hennes fruktan. Det är mycket troligt att just detta kommer vara slutet på både hennes karriär som skidåkare och som levande varelse. Här har vi två mer intelligenta åskådare. Ja, Marie är på gång, hon är taggad. Här har vi hittat banan för idag. Är det skridskoåkning eller simning? Det är vad jag funderar på. Vadå inte? Precis! Här jobbar vi mot en bred publik. Fredrik tar det lugnt. Jag undrar om det här är bästa strategin för detta dopp. Platt fall brukar vara bättre. Kiko och Johanna är i! Fredrik är sist, även om han gick så bra ut. Så, nu kommer man att simma runt hela Nydalasjön. Nähä. De fryser. De fryser väldigt mycket. Jag vet känslan. Det är därför jag låter bli att bada. Kiko kommer. Åh, hon är uppe! Mm.